Varmt välkomna tillbaka. Jag har ju då superentreprenör Per Holknekt här. Han gillar inte att bli kallad för superentreprenör. Det går bra. Men Per, nu kommer en liten del i programmet här som handlar om pest eller kolera. Jag läser upp två stycken alternativ. Och du väljer det ena. Är du redo? Absolut. Då undrar jag, likviditetskris eller idékris? Likviditetskris. Aldrig mer få skata eller aldrig mer få spela flipperspel? Aldrig mer få skata. Jaha, det hade jag gissat på flipper. Nej, min kropp är för trasig. Ja, du har förmodat, jag förstår. Kicka personal eller gå med brakförlust i bolaget? Kicka personal. Den här är bra. Att boxas mot Mike Tyson eller bestiga Mount Everest utan syrgas? Om jag får välja en av dem, jag tål en smäll, så jag tar nog Tyson, tror jag. Dubbla omsättningen för ditt bolag genom att vara med i Let's Dance eller aldrig mer omsätta mer än du omsätter idag? Jag tar alternativ två, även om svaret var långt. Ja, det var... Jag är inte så jävla omsättningsupphetsad. Jag är snarare lönsamhetsfokuserad. Så att... Ja, det är bra. Okej, det här. Att bo ihop med Bert Karlsson eller Göran Persson i ett år? Jag skulle bo ihop med Bert Karlsson. Absolut. Mm. Utan tvekan. Vara fattig och ha mycket vänner eller vara rik och inte ha några vänner alls? Var bäst rik och snygg eller ful och fattig? Vad sa du där? Ja, exakt. Jag hörde inte. En gång till. Att du är fattig men har många vänner. Ja. Eller tvärtom. Oh, fattig. Du är rik och har inga vänner alls. Fattig med många vänner, såklart. Var det enkelt eller? Ja, jag reser med fattigdomen. Okej. Okay. Att tas på för mycket allvar eller att aldrig tas på allvar? Fan vad krångligt det blir. Jag vill inte bli tagen på allvar, för då jobbar jag ur underläge och då är jag som bäst. Ja, jag förstår. Hur är det här? Att vara modell i alla bolagets annonskampanjer eller aldrig göra reklam för bolaget? Ja, då kan jag modella för det. Det är väl ja, men det är klart du kan. Ja, självklart. Här då, att aldrig vinna priser och kräddas av branschen eller tjäna massor av pengar? Nej. Nu måste jag läsa om den här frågan. Ja, den okay. Var krånglig alltså. Jag kan svara på den i alla fall. Kan du det? Ja, det är... jag har vunnit mina priser. Jag har fått min bekräftelse. Nu är det du vill hellre tjäna pengar. Vet du vad? Faktum är att alla mina priser, alla mina pokaler, alla mina diplom, alla mina statyetter har jag bränt upp. Är det så? Ja. Bränt upp verkligen? Ja, kastat bort, bränt upp. Alltihop. I en brasa? Allt är borta, jajamän. På landet? På fotbollsplanen i Enskede. Är det så? Jajamän, av den enkla orsaken. Vad var det för tid på dygnet? Sen afton, jag gjorde det av den enkla orsaken att nu vill jag skapa nytt. Jag ska inte stå och stirra på mina gamla pokaler, för då blir inget gjort. Satt du hemma och var jävligt... Ja, i en liten livskris. Ja, år 2008, våren. Så... Nu är det dags att börja på nytt lite. Nej, men det är jävligt tråkigt att spendera resten av sitt liv och stå och stirra i pokalskåpet. Liksom, då händer inget mer. Jag köper det. Det är bra. Jag måste fråga, du är ju många gånger samhällsengagerad i ditt företagande. Ja, nu är vi inne på något viktigt här. Ja, exakt. Berätta. Ja, men jag tror på samhällsengagemang och socialt ansvar som framtidens miljötänk. Jag tror att företagen, även så inom storbolag, trots att det är svårt med spritt ägande, så tror jag att framtidens USP, då, för att använda ett obehagligt ord, ligger i att ta socialt ansvar och göra det på riktigt och mena det. Inte göra en Toyota Prius och göra resten av bilarna miljöfarliga. Utan att jag samtalade med en god vän till mig som heter Jerry Greenfield, Jerry i Ben & Jerry's Glass. Oj, är du kompis med honom? Ja, vi pratade telefon 2 timmar här i somras. Men du kan inte bara springa förbi det. Det är ju stort. Ja, men han är stor, förstår du. Han säger till mig att när vi 89 skrev in i bolagets manifest att vi ska inte bara ha ett produkt och ett lönsamhetsansvar. Vi ska även ha ett socialt ansvar i bolaget. Mm. Då började deras framgångssaga. Och idag säger han till mig som säger, ju fler åsikter vi ventilerar offentligt. När vi går ut och skickar ut ett pressmeddelande kring Occupy Wall Street. Och när vi går ut och support gay marriage, då dubblar vi omsättningen. Folk älskar företagare som visar att man har hjärta. Och jag kan rekommendera vilken liten styrelse som helst att våga ventilera det här ämnet, men det är lite för obehagligt så det lär vänta. Alltså CSR, corporate social responsibility, ja, som men det är ett säljargument idag, det måste vara på riktigt. Mm. Jag är inte lika övertygad. Ja, det måste finnas där på riktigt. Ja. Är det inte trovärdigt så kommer det att genomskådas. Ja. Folk är smartare än vad vi tror. Ja. Men, vi behöver inte vara överens, du och jag. Nej, absolut inte. Nej, men skatingen i ditt liv ligger ju
som en liten, som ett fundament för din upplevelse. Ja, skateboardingen för mig, trots att jag idag då kanske inte åker skateboard eller klär mig som en skateboardåkare eller lyssnar på samma musik, så har jag ju den ryggraden. Det är jävligt viktiga saker för mig att våga minnas att jag har den här yvigheten och spretigheten och trotsigheten och punkigheten och anarkisten i mig. För att då törs jag ta plats på en plats som är ledig. Jag såg ett YouTube-klipp med dig från 80-talet och jag blev sjukt imponerad. Ja, det är mina korta shorts. Ja, men vi har det här. Det här är ju elitidrott. Det är nästan 30 år sedan, kan du förstå. Ja, det är läskigt. Du är grym. Alltså, för fråga... Det där är San Francisco 1984 och det var nog världscupfinalen. Det året kom jag tvåa världscupen, tror jag, för proffs. Är det så? Ja, jag tror det. Men du, det var ingen... hur med ramper och såna grejer som man höll på med? Nej, jag höll på med det där också och körde lite. Vad kallas det där för någonting då? Freestyle. Sen så körde jag störtlopp och vann åt SM och sen så har jag vunnit något VM i höjdhopp och sådär också. Höjdhopp? Ja. Vad hoppar du? Hur brett hoppar du? Hur brett? Ja, men man hoppar ju överliggande ribb och brädan rullar under. Så att jag har väl hoppat 1,47 som högst jämfota. Oh shit, ja, det är fantastiskt. När jag mönstrade i lumpen så sa befälen att jag hade negerknän. Det står på mitt visitkort. Men du, berätta, hur kombinerar man entreprenörskap och familjeliv? Man försöker att, som jag gör då, för mig så skiljer ju inte jag på jobb och fritid och familj, utan det är bara saker man gör och man kanske gör det tillsammans. Och för att det ska kombineras så måste man vara tydlig. Man måste säga till varandra hur det ligger till så man förstår varandras förutsättningar. Jag tror att det håller inte på lång sikt att säga att jag kommer hem vid 7 och kommer hem vid 9 varje kväll med en bra ursäkt. Nej. Utan öppenhet och tydlighet och förståelse för varandras situation så kommer det att bära. Och man gör det till ett gemensamt mål. Mm. Det där är nog en problematik och en utmaning som gäller många entreprenörer. Det gäller att ha en plan där. Ja, eller? Absolut. Du, slutligen en fråga innan vi går in på den stora utmaningen som kommer om en stund. Men innan det är en fråga, framtiden. Ja. Du är en person som, jag tror aldrig du kommer sitta stilla riktigt framför brasan. Vad bär den med sig i bolagsväg för din del? Ja, så här är det. Att jag kommer nu att, jag har som största mål i mitt liv just nu att finna lugn och ro, harmoni. För att återbygga. Jag har just genomlevt en väldigt jobbig tid i mitt liv. Och jag behöver återskapa en pär i dess bästa författning. Sen så kommer jag nog att sitta vid min brasa tills rastlösheten kommer tillbaka. Och då vet man aldrig med mig. Då kan vara som helst, precis vad som helst ända. Nu ser det ut som Jack Nicholson i Shining när du tittar på mig. Tack! Ja. Du kallade mig för Lennart Swahn-kopia innan sändningen. Nej då, för fan. Nu i sändning Jack Nicholson. Men jag kommer nog att jobba kvar i Old Molly väldigt länge. Ja. Vi står inför stor utmaning och vi har just vänt en negativ trend till en positiv till ett trendbrott. Yes. Och sen så kommer jag alltid ha mina små hobbies vid sidan om. För jag tittar nämligen inte på tv eller läser böcker utan då är jag på labbet. Alltså jag kan säga att jag tackar dig för ditt entreprenöriella budskap. Svårt och din insats. Det är viktigt. Du är en stor motivator för många, det vet jag. Nu, Per, här har jag... Ja, kör på. Här har jag 15 stycken kort. Okej, okay. Är det obehagligt? Nej, alltså det är ganska snällt. Okay. Men på varje kort så är det en utmaning. Titta här, jag har skurit mig på något. Oj. Ja, men det är ingen fara. Ja, kör på. Det är bra. Blodig sändning. Men varje kort så har vi en utmaning och du får säga ja eller nej. Ja. Men du får inte gå tillbaka till någon gammal utmaning. Okej. Okay. Förstår du? Så att det är liksom... Nej, jag förstår inte, men vi försöker. Jo, men så här, om jag lägger ifrån mig det här, då får du inte säga om tre utmaningar. Jag vill ha den där. Okej, okay, ja. Den är rökt liksom. Jaha. Så jag måste välja hur många då? En, vadå? Ja, du väljer en. Okej. Okay. Är du redo? Ja. Du kan utmana mig på vem är det här? Nej, den förlorar jag. Bra, det hade du inte gjort. Okej. Okay. Hålla andan i vatten. Nej. Plankan. Nej. Musikquiz. Nej. Nej, jag blev för nischad. Städer i världen. Nej. Jägarställning. Nej. Nu blir det tufft här. Här, sten, sax, påse, femsättare. Nej. Jag vill inte vinna på slump. Alfabetet på dator på tid. Nej. Det går så där. Den här då? Maratonlöpning. Ja, det tar jag. Du ska köra maratonlöpning. 42 km löpning du och jag. På allvar?
Mm. Ja, du tackar ja. Ja, jag är med. Du ser bekymrad ut. Nej, jag är inte det. Jag springer maraton. Då kör du på det. Absolut. Maratonlöpning. Du och jag springer maraton tillsammans. Ja. Det blir nog mer att vi gör det tillsammans. Ja, jag behöver nog någon att ta rygg på mig. Jag kommer kanske under 4 timmar. Ja, det är bra. Hopp här. Tack så jättemycket för att du kom hit. Det var en stor ära. Det var roligt och spännande och härligt att följa dig. Ja, grymt att få träffa dig. Det är hur coolt som helst. Ja, tack så mycket. Mm. Ja, och ni får följa Pers utmaning av mig i maratonlöpning. Det kommer ju då av naturliga skäl att kanske dröja lite längre innan vi gör den utmaningen. Men den kommer, så följ oss. Thank you.